Ja, vi äter mat som de flesta av er har väl varit med tidigare, så att ni vet hur det går till och att maten är god för. Vi ändrar inte på vinnande recept. Vädret är fint som vanligt, så att jag hoppas ni ska trivas. Vi har ju några födelsedagsbarn också som vi brukar fira här då med varsin ros och vår ständiga sekreterare Bert. Hallå! Ja, jag håller på att räkna in. Ja, du får väl börja med tjejerna då som vi vill väl krama dem förstår jag. Ja. Tjejerna har röda skyltar. Ja, rosa. Ja, rosa ja. Mm. Torn är kollegor som fyller jämna år men som inte kom idag. Då får de ju skylla sig själv. Vi bjuder ju dem på hela resan och så att det är ju gratis. Så kommer de inte så... Ja. Ett leve för alla födelsedagsbarnen. Hipp hipp. Hurra! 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 Då säger jag bara smaklig måltid.